Och sen sa jag till henne: vet du vem jag är? Vet du vem jag är? Sen drog jag upp kjolen på henne och förförde henne kungligt. Och vid gryningen sa jag: stopp! Nu kan du gå. Ja, du gosse. Det finns inget bättre än att ta sig an en kvinna. Nej, det är skönt. Men det kräver sin man. Vilken dag! Ja. Fåglarna sjunger och solen skiner. Och champagnen flödar. Apropå flödar, hur går det för dig där framme? Ja, det är skönt nu när det... Ska jag kanske lämna dig i fred med dina bestyr? Nu är det skönt att få tömma lite. Då så. Ja. Då spatserar vi tillbaks då. Ja. Vi ska väl inte låta kvinnorna vänta? Nej. Charmant. Säg mig, min gosse. Har du ett gott öga för någon särskild måne? Nej, jag vet inte. Sluta larva dig. Jag har ju sett hur du har stirrat på henne. Som en pilsk bonddräng. Vad heter kvinnan, fråga? Nej. Då kallar vi väl henne Suggan då? Nej, Suggan behöver vi inte kalla henne för. Det känns väl lite tråkigt. Vad ska vi kalla henne då? Hon är ju en sugga för bövelen. Ja, men nej. Det... Vad ska jag göra, tycker du? Va? Du undrar vad du ska göra för att bestiga Suggan? Nej. Men är det inte det du vill? Jo, det vore väl skönt kanske, men jag... Nej, glöm det. Förresten ska jag säga att det är nu kryllare av killar där som ska med henne. Så det är ingen idé. Vad är det jag hör? Tänker du ge upp utan att ens ha försökt? Bara för att någon annan vill ta hennes hand? Det var värst. Jag menar att det kanske inte är någon idé. Det är klart att du inte vet om det är värt. Förrän du har försökt. Det är för sig sant. Okej, det är bra. Det är bra. Det är bra. Men då ska jag... Vad ska jag göra nu? Du kan ju börja med att inte tänka så mycket. Och sen ska du approchera henne med en rak rygg. Och med ett självförtroende som säger... Enchanté. Sen så ska du sträcka fram armen till henne och fråga: vill du följa med mig till lusthuset? Okej, lusthuset. Ja, skulle hon mot förmodan säga nej så kan du alltid försöka med att fråga: vet du vem jag är? Ja. Ja, du kan ju pröva att säga det till Suggan alltså. Ja, till Suggan? Ja. Nej, inte Suggan, men ja, okej. Ja. Eller vadå, vet du vem... Ja, okej. Ja. Vet du vem jag är? Ja, fast det låter inte så bra. Det låter lite... Ja. Ja. Det funkar alltid. Nej, ja, jag tror inte. Det är lite... Jo. Nej, det funkar alltid. Ja, fast jag tror ändå inte att det blir bra. Jo. Nej, ja, fast jag tror inte det. För att det låter lite... Ja. Känner jag bara, förstår du? Det låter lite... Ja. Men det är inte det. Ja, fast det kan tolkas som att det är lite... Jo! Ja. Alla har en chans på henne. Ja, men... Alla! Mm. Till och med bananen. Tjena! Vad har ni varit? Lita på mig. Ja, men jag är här. Festen är här borta. Ja. Vad fan har ni på er? Ser det knoka ut ju? Ser jag på er där på riktigt? Barn kommer in med TV. Ja. Tiny size.
Lille! Grymt. Suggan? Ja. Men, vad väntar du på? Fram med dig nu. Hon får inte se hur du står här och velar. Nej. Alltså, åh. Hansson, det. Jag var död. Då har han kommit till världen. Ursäkta mig. Hallå. Hej. Ja. Ska vi... ska vi gå till lusthuset. Till lusthuset? Varför det? Jo, därför att det är så fint där. Och du är så fin. Okej, men jag står och pratar med mina kompisar så att... Ja. Jag kan inte. Vet du vem jag är? Jag kommer inte ens ihåg vad jag såg innan det. Det är, alltså, det är jättekul. Vet du vem jag är? Nej. Nej? Vad bra. God afton! Ah. Jag ber om ursäkt för min väns beteende. Han verkar ha glömt artigheterna hemma. Säg mig, får jag bjuda er på en Pripps? Eller kanske en Sofiero? Ja. Ja. Fan, håller du på med? Min kära vän, alla har en chans. Inte bara du. Jag älskar så. Ja. Vilken typ. Ja. Hur går det? Vad heter de sköna brudarna? Det är ju lite roligt faktiskt. För alla tänker ju alltid banan, så tänker man direkt gult. Men folk vet ju inte att bananen är ju faktiskt grön från början. Sen blir den ju gul. Sen blir den brunfläckig och brun. Men folk tror ju alltid att en banan är gul. Och det är ju inte helt sant egentligen. För en banan kan ha 3-4 olika färger. Jag bara gå och... Jag ska bara pissa lite snabbt. Men, ja. Står du här och pissar? För det är värsta kön där inne. Kan jag... Är ledigt? Ja. Soft. Du, är det buss? Ge mig ett löv. Bra tryck. Tack. Du med? Ja.